Där är vi igång. Hemma debut för Jon Dahl Tomasson. Och Metai får ingen sympati hos domaren. Det är Nilsson, det är Forsberg i stolpen. Kulusevski driver fram bollen, går till Forsberg som träffar stolpens utsida. Han hade mycket boll inledningsvis men lyckades inte komma till de här lägena. Sen så Kulusevski här som vrider och vänder svår och så lämnar han över den till Forsberg. Slutskedet. Men också Kulusevski gör det han är bra just på små mindre ytor, attackerar in. Det är skott, det blir en dragning och det blir inte mål men det tjus efter Forsberg. Isak till vänster, Alexander Isak. Så skulle behöva någonting lite extra, varför inte? Nu Olsson! Vilken räddning! Thomas Trakosha, svensk hörna. Två moment där Sverige ville boll högt upp i banan och kan ställa om på ett Albanien som inte riktigt ligger lika organiserade som tidigare och inväntar. Som Gustafsson ut till Isak, nu finns det utrymme för Isak. Alexander Isak. Säger bra av Nilsson att komma ner och bli det här alternativet tidigt. Felvänd och kan sätta tillbaka den och sen så kan man göra spelvändningen ut mot Alexander Isak som precis som du säger kommer i ett kanonläge. Han får ju inte riktigt skruven på den här bollen. Sidan kommer Barjo, han får inte bollen, det kommer ett skott här istället. Det är en av de bättre chanserna som bevakare. Kulusevski, lyftning, Nilsson! Gustav Nilsson gör mål igen! Han nickade in en boll mot Portugal, han nickade in en boll idag. Så går ni tillbaka med andra boll, flytta upp mycket spelare. Att hitta in bakom den borte, bra vältajmad löpning också. En spelare som har längden, som har tajmingen och som har huvudspelet. Kulusevskis boll in är perfekt slagen. Ja, det var ju det firma Kulusevski Nilsson som snickrade upp till Sveriges andra mål nere i Portugal i torsdags också. Och han gör det bra i Belgien. Ligaledande Union Saint-Gilloise. Vilken möjlighet. Och så spelas bollen nu över sidledningen. Sverige vinner sin första landskamp under Jon Dahl Tomasson. Man gör det med 1-0 mot 0. Och det var Gustav Nilsson som...